Jag vet att jag har sagt att det här ska bli en stand-up comedy. Men det kommer inte att bli. Utan jag sa det bara för att ni skulle komma hit. Och ni vet min affisch? Har ni sett den? Ja, det var också bara ett trick för att få hit er. Anna Vnuk som kommer efter pausen, hon valde att ha en fitta på sin affisch. Men det vill inte jag ha. För då finns risken att killpubliken inte hittar hit. Eftersom de inte har något att identifiera sig med. Allra helst ville jag ha Fredrik Reinfeldt på min affisch. Och så fick jag det. Jag kan inte släppa det här med att hora i världens äldsta yrke. För att jag fattar inte riktigt det. Gör ni det? För det har man ju alltid hört som en så här sanning eller så här sägning vid middagsbordet. Hoa, det är världens äldsta yrke. Räck med potatisen. Punkt slut. End of discussion. Men hur då? För i sådana fall så skulle ju horan ha kommit före jägaren, bonden, köpmannen. Eller var det så här att horan, hon stod där. Men det fanns ingen som kunde köpa henne, så då skapades alla andra yrkena så hon skulle kunna köpa horan. Gud skapade horan och sen skapade han jorden så hon hade någonting att stå på. Och tror man på Big Bang evolutionsteorin, då var det alltså så att gälarna, de utvecklades till lungor. Och när de kravlade upp på land, då var det inte ett amfibiedjur utan det var en hora som reste sig på två ben. Och tittar man ut i rymden och ser man att Vintergatan, det är världens första horstråk. Och tittar man ner i ett mikroskop, då ser man att och klyver en atom. Då är det inte väte och jon utan det är bara massa små horor där. Och det är såna missuppfattningar som GSO älskar att använda sig av. Den islamska falangen inom GSO hade hittat burkan. Och den kristna västerländska falangen, de ville hitta sitt personliga sätt. Och de dränkte, brände på bål, omyndigförklara. Men de stötte på problem. Kvinnorna började kräva rösträtt. Och de krävde sig rätt att äga lika mycket som männen. Och man viftade med Bibeln emot dem. Men det verkade inte funka längre. Och det här var 60-70-tal. Och när kvinnorna sen brände sina BH:ar och sa att de hade samma rätt till sin sexualitet som männen. Då blev GSO skräckslagna. De tillkallade dygnslånga krismöten. Det var sekunder ifrån att de tryckte av alla atombomber. Det är nu jag börjar bli riktigt imponerad av GSOs kompetens. De teamworkade, kickoffade och grupparbetade och brainstormade. Och till slut kom de fram till att de var tvungna att tänka om helt och hållet. Det du inte kan stena bort, det fixar du med reklam, mode och kultur. GSO lyckades med att få den kvinnliga frigörelsen till att bli det här. Ja. Det är ganska jobbigt fötterna att gå med de här. Så känner man sig ganska naken. Det är kanske mer en känsla. Ja, sen är det jobbigt att vara hungrig hela tiden. Men käkar man så får man bara ångest, så det är inte värt. Och sen gör det skitont och är skitdyrt med alla skönhetsoperationer. Men det är bättre än att gå runt och ångest för att man är ful. Och sen är det här med dåligt självförtroende, jämförelser, självhat. GSO lyckades skapa sanningar som man pumpade ut med jämna mellanrum. Man hittade på att det fanns onda och goda kvinnor. De onda, de har en sexualitet och de kallar vi horor. Och de ska snart dö. Och så gör vi det till en dramaturgi i alla filmer och berättelser. De goda, de får gå runt hela livet och låtsas som att de inte har några sexuella behov och har skuld. Och sen hittar vi på att tjejer, de gillar att tävla i något som ändå inte går att styra över, nämligen sitt utseende. Och så skapar vi ett ideal som bara går att uppnå genom svält. Och jag kan ge ett lysande exempel på hur det praktiskt gick till. När kvinnorna hade fått rösträtt så kom lägligt ett första bantningstips från USA som lanserades i Europa.
vilket ledde till att många kvinnor, de var så undernärda så de hittade inte ens till vallokalerna. Allt detta ihärdiga arbete gav ett jättefint resultat. Kvinnorna blev totalt förvirrade. De bantar, skärs i armarna, vill dö och äcklas av sin egen kropp. Och äntligen var den kristna västerländska falangen hemma igen. Mycket stolta över sin idé, som döptes till SSS. Skuld, skam, svält. Och den var minst lika effektiv som burkan. Ja, vi kan också använda oss av de heliga skrifterna till exempel. Den här kanske. Femte Moseboken 22:12. Du skall sätta tofsar i alla fyra hörnen på manteln du sveper om dig. Ja, det här förslaget som Håkan gav på AstraZenecas årsmöte, det kan vi tyvärr inte godkänna, för att han hade inte fyra tofsar i varje hörn på sin mantel. Eller om man vill ha lite tidsfrist någon gång, då kan man dra till med den här. Aderton de Sura nummer 24. Och de stannade i sin grotta 300 år och 9 därtill. Den kan man ta. Ja. Eller den här, femte Moseboken 22:11. Du ska inte klä dig i tyg av olika garn, av ull och lin tillsammans. Men de känns så där faktiskt. Kan ni blunda ett tag? Så, då kan ni titta. Här var det en som verkar jättebra faktiskt. Nu ska vi se, den här tycker jag verkar bra. Saltaren 126. Då sa det Jesaja till Hiskia att dessa skulle vandra till Nasarets bergsluttning och därmed samtala vid Hedekullen. Plötsligt sa det Gud som på en ingivelse: respektera varje människa oavsett kön, ursprung eller sexualitet. Varje människa är ett under och alla är lika mycket värda. Skit i om folk är bögar, svarta, flator eller vita, kvinnor eller män. Alla är ni jämlikar. Och var inte så jävla barnsliga så att ni tror att det är olika gudar bara för att ni kallar mig för olika saker på olika språk. Jag är den goda sidan inom er alla. Och ni kvinnor och svarta, glöm det som har varit. För öga gör hela världen blind. Och det blir så tråkigt om vi inte ser någonting. Du ska icke glömma att samarbeta. Cooperation. Eftersom ensam är inte stark. Ja, men den kan vi ju använda oss av. Och sen var det så konstigt för att det stod precis samma sak i den här. Och vi är ju rätt många, vi är ju så här 2-3 miljarder minus Maria Abrahamsson och Anna Anka. Och sen de flesta män vill ju ha rättvisa också. Så att vi är ju egentligen, vi är ju säkert 4-5 miljarder egentligen. Så det är ju bara vi som bestämmer när den nya världsordningen ska börja gälla. Till exempel nu. Hello, Musucha. Hello, Rukopi. What is your dream? I can only be hopeful. And every day I see changes for women. So I look at the positive side. Otherwise, we'll never get moving.
to where we need to be, which is a brighter future, a brighter life, an easier life for our women. Hello, Asha Hage Elmi. What is your hope? Hello, Lou Colpe. I'm hoping for a better future based on the capacity of the personalities, not based on, their color or region or gender, but based on capacity, commitment, and credibility. Hello, Asiye Amini. What is your hope for equality in the future? Hello, Lukapi. No, I believe, I'm sure that gender equality is not just a hope, it's a necessity, like water, like breath. Hello, Farida Assisi. What do you think is the problem? Half of the society is women. Without women, we cannot prosper and we cannot progress. So it is, I have an example, like the society is like a bird with two wings. Women one wing and men another wing. If one wing, the women will not be active, so the bird will not fly. Hello, Ines McCormack. What is equality for you? Hello, Lyra Kelty. Equality for me means the dignity of having control over one's life and to have access to the decisions which affect one's life. But the same theme holds true whether it's international or local. Rights are real. Equality is real. People who need the right and who need the equality are part of making and shaping their own change and their own future. Otherwise, it doesn't last. Hello, Taslima Nasrin. What is your dream? Hello, Lou Kalti. I dream that there would be a world where no woman would be oppressed and all women will be equal. And I believe that no woman is free until all women are free. Hello, Rebecca Gompert. What is your hope? I hope that no woman will have to suffer from unwanted pregnancies and unsafe abortion. I hope that we'll be respected as moral and responsible persons that are capable of taking decisions that concern our lives. Hello, Hannah Edward Busha. Hello, Lokapi. How would you like the world to be? Everyone enjoys the right to live without fear and enjoys the free thinking. Girls have the opportunity to be in school and continue their education like boys. Young women have their right to choose their husband freely. This is my hopes for the future. Och till sist, hello Marina Pisklakova Parker. What is your dream? I hope that in the future this question itself will not exist. You know, like, can you imagine in the future somebody is asking, should women be equal with men? And people will look strange and say, why would you even ask? I don't know, I think it would be beautiful.